Här står jag utanför Ryds herrgård, Linköpings äldsta studentställe. Det synes är en vanlig herrgård, men jag har haft mina skäl att tro att allting inte står rätt till bakom dessa vita väggar. Och mina misstankar, de började med ett brev. Hej, jag skriver till dig för att jag inte vet hur jag ska vända mig. Ryds herrgård är ett populärt studentställe, men bakom stängda dörrar pågår mystiska saker. Jag var fast där i 2 år, men lyckades till slut ta mig därifrån. Men det finns fortfarande studenter kvar som behöver hjälp. Undersök det här så att fler kan få reda på vad som pågår. Efter att ha läst detta brev om och om igen bestämde jag mig för att undersöka saken närmare. Så jag tog kontakt med avsändaren till brevet. Jag hade precis flyttat till Linköping. Det var första gången jag bodde ensam hemma. Jag hade ingen familj eller vänner i närheten. Så jag hörde om Ryds herrgård och bestämde mig för att söka jobb där. Till början var det jätteroligt. Jag hade fester hela tiden. Vi på HG var verkligen en familj. HG-familjen gjorde allt mer grejer som gjorde att jag slutade umgås med vänner utanför HG. Jag mådde verkligen jättebra på HG. Men när jag kom hem var jag fylld av ångest och lidande. Jag kände att jag behövde en paus därifrån. Jag flyttade så långt bort från Ryd som möjligt. Men på något sätt var jag där i alla fall. Varje dag på HG. Jag ber dig. Hjälp de som är kvar att ta sig därifrån innan det är för sent. Jag står nu utanför HG. Jag ska vara undercover som provjobbare i pubben. Jag ska heta Tina, men det är ingen här som känner mig. Och det är ingen här som vet varför jag egentligen är här. Hej! Hej! Är du som är Tina? Stämmer. Välkommen. Tack så mycket. Det ska bli jättekul här. Vad bra. Men, såg du? Nej. Ja, okej. Vem var det där? Ingen. Här har du en tröja då. Tack så mycket. Kan du hämta en backa från ditt glas? Absolut. Det är något konstigt som pågår alltså. Vem var tjejen i ölförrådet? Och varför skickar de ut mig med soporna på en gång?